Ja, vi är många, vi som är djurgårdare, och vi pysslar med en hel massa sportgrenar och andra aktiviteter också. Och nu fyller vår förening 100 år. Det här är bron över till Djurgården. Ni är välkomna att följa med över och in i Djurgårdens idrottsförenings historia, som ju börjar i början av 1890-talet. Då man också drogs av häst och vagn över Djurgårdsbron. Kom med oss och upplev en kavalkad av bilder och röster från alla väderstrecken, från alla årstider, från alla epoker som finns med i Djurgårdens idrottsföreningshistoria. Kom med till Stockholms nybyggda Olympiastadion. Den 12-årige bollkallen Sigge minns än idag den här matchens alla detaljer. Första målet vi gjorde Karlström, vänsterytan i Djurgården. Och andra målet gjorde han Köping Gustafsson, också djurgårdare. Tredje målet det gjorde han Rune Bergström. Han var AIK-are. Och fjärde målet gjorde Ifa Svensson. Han var AIK-are. Så de gjorde två mål var lagarna. Det här väckte en väldigt stor uppståndelse. Ja, det var hela Stockholm såg i gungning. De sjöng och de dansade på gatorna så, så härliga till. Så det var väldigt spännande och roligt. Det betydde mycket för fotbollen, ja, i Stockholm, i Sverige överhuvudtaget. Ja, ja visst. Sen bildades tusentals fotbollslag bildades här i Sverige sedan. Med så kallade kvartersklubbar. Så det var ju väldigt fart på det. Så. Men det var inte här på stadion du höll till mest egentligen? Utan nej, jag var på gamla Tranebergs idrottsplats. Djurgårdens gamla idrottsplats ute vid Tranberg. Där började jag som 10-11-åring där. Så det var att man fostrade som pojke där. Jag hade väldigt fint där. Jag hade som väldigt bra ledare. Han var materialförvaltare i Djurgården. Han hade hand om oss smågrabbar. Ja, det verkar vara tufft att vara bandyspelare förr i tiden. Ja, oja. Ni hade en lagkapten där, ja, Fredrik Skoglund, som blev ganska illa till. Fredrik Skoglund, ja. Han motade ett frislag där framför målet. Och det träffade precis alls över näsroten. Så en sprang loss i näsan. Så han blev kvarliggande där över lördag söndag. Han blödde så förskräckligt. Och han stoppade in bomull i näsan. Och gick ut och spelade, men så till slut var det ju, kunde inte andas, måste han fräsa ut den här. Så hela straffområdet låg full med blodiga bomullstussar. Fredrik Skoglund, ja. Det var förskräckligt, det var en väldig kämpelse. Men som sagt, vi vann med 5-4, så det var ju strålande. Får jag gå tillbaka lite grann till 1910-talet då, när du var grabb själv? Ja. Hade du några idoler? Jo, det hade jag. Jag hade Ragge Wicksell, Djurgårdens centerhalva. Det var nummer ett i fotboll. Alltså. Jag tycker han har nästan varit Sveriges bästa centerhalva. Vad var det som gjorde honom så bra? Ja, han kunde allting. Jag vet en gång, kan tala om en gång. Djurgården och AIK spelade en match på Traneberg. Så fick Djurgården en straffspark. Och AIK, de hade den här tjocka Berka, Söder Berka i målet. Han var inte polospelaren, stod i AIKs mål. Han vägde ju nästan ett par hundra kilo, bjässe. Och då skulle Ragge Wicksell lägga den där straffsparken. Och då stod Helge Ekroth, AIK, han stod bredvid. Så pekade han så här åt Bergqvist, den där hörnan, den kommer ni. Och Ragge Wicksell, just som han sprang fram och skulle lägga, då tittade han till, fick se det där. Så han växlade fot och slog bort den andra hörnan. Och Bergqvist, han kastade sig. Och han, det dröjde en halvtimme när han kom upp, vet du. Stor och tung som han var. Ja, det var en väldigt konstig situation. Så. Det var roligt. Så. 1915, då var det väldigt svårt med maten här. Och det var kolrätter och sånt där man fick äta. Och det blev man ju ingen stark utav, utan vi fick samlas på ett pensionat på Saltsjöbaden. Och där tränade vi en hel vecka. Bara
promenader och springa och spela baseball fick vi göra. Och vi var ju som vilda djur när vi kom med och ställde upp. Till och med spårvagnspengar och kaffepengar efter matcherna, det bestod vi själva. Men vi hade roligt istället. Stockholms Olympiastadion har förstås varit den mest centrala spelplatsen för Djurgårdsfotbollen. Allt ifrån Raggeviksell-epoken och fram till våra dagar. Det är också här man bygger upp en isrink med höga sarger och med vinkelräta hörnor. Och än så länge så håller man också de långa nya klubborna med trygg bandyfattning. För den svenska ishockeyn är ännu mycket ung. Det började helt enkelt så att en pappa till föräldrar i det laget, 59-laget som jag tillhörde, han ringde helt enkelt och frågade om jag ville komma och spela med Djurgården en provmatch i en turnering som Hammarby skulle ordna på påsklovet här. Och det var 72 eller något, tror jag. Men jag fick inte för mamma och pappa, för vi skulle åka på fjällsemester. Jag var ju vansinnig av att jag inte fick åka och spela med Djurgården. Jag har väl varit på väg så att säga, och flyttat både utomlands och inomlands ett par gånger här. Men till slut så har jag ändå visat sig att hjärtat sitter här i Djurgården och i stan. Så att, jag tycker att även kanske då, om man ekonomiskt sett har fått det bättre, så har inte det varit avgörande, tycker jag. Utan det är viktigare med kompisarna. Håkan Södergren, det är 4-1. Och det går bara 30, hur många är det? 34 sekunder. Är du landets ledande ishockeybuse? Ja, journalisternas ögon verkar vara så. Men personligen så tycker jag inte det. I domarnas ögon också tydligen, du toppar utvisningsligan igen. Ja, det gör jag väl. Det är väl lite missvisande kanske. Jag har fått ett par 10 minuters utvisningar som är... Varför jag påpekar lite fint vad jag tyckte och tänkte, men... Det är en utvisning det också i och för sig, men det är inte speciellt buse, tycker jag. Känner du dig som en buse när du läser sånt här? Jag börjar fundera i alla fall. Kämpa för varje seger, knäcka ryssen, ta checken på fall. Det här beramade överlevnadsläget, hade ni inte meningsskiljaktighet? Ja, då, det hade vi. Men det var ju sånt som han oftast accepterade, varför han tyckte det var bra med en liten diskussion inom laget. Men, Jag sket i det helt och hållet, så att säga. Jag struntade i en bröt i den här övningen, och det kunde han aldrig riktigt acceptera. Men... Var det inte så att du tyckte att han skulle delta på ett mer aktivt själv också? Ja, dels tyckte jag att det var vansinnigt, tanke på att man hade ju under ett par år fått lära sig att det här var viktigt med kost och att man planerade sin lediga tid för att göra så bra resultat på hockeyplan som möjligt. Det påför att vi gick ut på en marsch 2 veckor innan vi skulle vara som bäst och fick hoppa över kök, fick inte äta någonting, fick inte sova någonting. Tyckte det där var lite väl mycket motsägelsefullt, så att jag var förbannad helt enkelt. Mm. Så jag åkte hem. Sen så ringde han då till mig när jag hade välkommen hem till mina föräldrar som jag åkte hem till. Och bad och bönade att jag skulle komma tillbaks. Och det enda sättet han kunde locka mig tillbaks, det var genom att själv vara med på en del av den här marsen. Så han fick så att säga, förstå hur jobbigt det var och hur tråkigt det var. Så att då åkte jag faktiskt tillbaka, och sen gick vi tillsammans i, jag tror, 4 mil. En hel natt gick vi tillsammans och pratade. Berättelsen där var det väldigt kul, för att i samband med det här Alba-fallet då, eller hur man ska uttrycka det, så fick jag mycket kritik i tidningarna. Och bland annat av Thomas Malmqvist, Expressen, som skrev att sluta Sörgen, du är en fara för svensk ishockey. Och sen då 87 så var han en av dem som röstade fram mig som Sveriges bästa hockeyspelare, och skrev väl också en nominering till varför jag blev bäst. Så att det ser man. Det svänger i hockeylivet verkligen. Lagen för varje femma. Sjuk och fått pucken i mål. Ja, vi har haft en fruktansvärt lång säsong. Vi började med försäsong då, maj, juni, juli, som alla andra lag gör. Men sen har vi spelat 20-25 träningsmatcher, ställt upp i turneringar och
goodwillmatcher här och där. Och haft Europacup, landslag. Så det har blivit en hel del. Man har inte sett Stockholm och hemmet så mycket, inte det. Hur känns det? Är det värt det? Ja, det får man ju se när man sitter där, man är 60-70 och sitter i gungstolen med barnbarn. Då tycker man att det är värt. Ja, vad är det bästa med guldet? Ja, jag tror att man tar guldallergi. Bosse Berglund får inte till passningen. Men det blir mål ändå. Södergren igen. Valtin, Södergren. Björn Karlsson, Södergren. Och Tommy Mutt, 2-0. Thomas Eriksson. Kommer fram och gör 3-0. Thomas Eriksson. Där kom skott. Peter Lod, och det är mål. Peter Lod gör Färjestads livsviktiga mål. Håkan Södergren, det är 4-1. Tommy Samuelsson fräckt upp. Hur långt fram kommer han? Väldigt långt. Och gör då. Håkan Eriksson, vilket läge. Och det är 5-2. Färjestadsspelarna gjorde allt för att försöka flytta undan buren. Förra året så kom Djurgården snett in i serien. I år fram till jul så de var inte obesegrad, men det var inte långt ifrån. Frölunda som får besegra dem. Och nu blir lyckan fullständig när Håkan Eriksson sätter punkt för första set och gör 6-2. Förra året kom jag ihåg, jag satt och tittade på när AIK vann och tänkte att var liksom lycklig för deras skull. Det såg så härligt ut att vinna och nu vet man själv hur det känns att göra det. Det är obeskrivligt. Och mål! Har ni sett på maken? Långskottet från backen Blomsten var det väl. Nu går den fulltaligt igen. Öling trampar runt och lyfter i mål! Oj, oj. Oj, oj. Här har ni Bergqvist. Och vi stolpen där borta. Theo Karlsson. Bort spelar bakom ryggen. Det blir Djurgårdsskottning istället. Och det är mål. Mikael Johansson mot Peter Åslin. Jätteläge för Anders Jonsson med pucken i mål. Viktorsson. Har Stefan Larsson mot sig. Och så skjuter han i mål. Janne Viktorsson avgör. Mål igen. Orvar Stamberg. Dansa. Vi har 10 sekunder kvar nu. Och det är dags för nedräkning mot ett SM-guld för Djurgården. Och det är klart. Djurgårdens idrottsförening, svenska mästare i ishockey 1989. Guldhjälmar, höga hattar och guldglädje. Berglund, skottläge för Thomas Eriksson, lämnar över till Blomsten istället. Så skjuter Blomsten i mål och det är 1-1 för Djurgården. Charles Berglund. Bra positioner. Djurgårdspelarna är så bra så att de får pocken i mål med lite tur. Peter Nilsson, många bra saker. Oj, mot pocken i mål. Skottläge för Viktorsson. Bergman räddar igen. Han räddar ytterligare en gång när Stamberg skjuter. Där kommer ett skott till från Holmberg. Som studsar utanför och så skott på mål. I mål av Rundqvist. Där kommer passningen till Lasse Karlsson. Pocken är i mål och det är 4-2. Applåder för öppen ridå för Djurgården. Som gör det avgörande målet. Det är ursnyggt faktiskt. Med vädjaste från spiken och jag undrar om inte det är någon Djurgårdsledare som talar i mikrofonen. Att supportrarna ska gå upp på läktaren så Djurgården kan hämta hem det här SM-guldet som gör den klart. Nu är de uppe. Nu ska vi släppa ner pucken för de sista 13 sekunderna i SM-finalen 1990. Vi ser den som kommer över matchpucken. Den tror jag är tyvärr som Djurgårdsspelaren. Det är Arto Blomstedt som har den. Och han sparkar den och han jonglerar med den. Och så är matchen över. Och Djurgårdens IF är svenska mästare i ishockey 1990. Kort, nu går det inte att hindra supportrarna från att tränga ner från läktarna, hoppa ner från läktarna, ta sig över plexiglaset in på isen och till sina hjältar som finns där längst borta i sarghörnan. Kom igen! Kom för
bråka med farbror. Förr i tiden fick aldrig tjejerna vara med när det gällde Djurgården. Men nu är vi så beroende av det. Härligt. Nu ska vi snacka fotboll och andra grejer. Vi gör det lite längre fram. Skönt att ha dig med, Malin Svedberg. För att vi har ju ingen kille som är med i fotbollslandslaget när vi går in i jubileumsåret. Men du är tjej och du är med. Ja. Lång väg till landslaget. Ja, jag har ju hållit på sedan jag var 6 år. Djurgården var ju 12 då när jag började. Årets mästarinna på 10 km löper här i mål. Maud Cederholm på tiden 48 minuter 5 sekunder. Hon startade bland det sista i sämsta väglaget och vann en fin seger. 27 år gammal och så är hon Djurgårdsflicka. Det var väl så att flickorna från Äppelviken de visade Dalkuller och Norrländska att Djurgården ännu på 40-talet var en skidklubb som man kunde räkna med. För vi började ju precis som en skidklubb för 100 år sedan och fortfarande är det faktiskt så att det finns ingen förening som har fler SM-tecken i backhoppning än vi har. Ja, och det var ju på skidor som Katinka Frisk stod när hon tog alla sina 6 SM-tecken. På 60-talet var hon höll igång. Jättefint Djurgårdsnamn det, men det är också löparskäran Inga Gentzer. Men då får vi gå tillbaka till 20-talets rum. Inga gick förresten bort nyligen på så att säga jubileumsårets första dag. Hon började med att gå på en basar på Tranans idrottsplats 1926. Och några väninnor övertalade henne att ställa upp i en löptävling för allmänheten som det hette. Och 2 år senare blev hon olympisk bronsmedaljör 800 vid OS i Amsterdam var det. Ja. Jo, men det kan ju också vara så någon gång att en man kan spela en viss roll för Djurgårdens speciella damgrenar. Ta exempelvis Gösta Lillulle Johansson när han var i Tyskland. Preußen Krefeld tror jag det var han lirade för. Så skulle han förrätta prisutdelning vid en konståkningstävling. Och innan Lillulle skulle överräcka blombuketten så hjälpte han till att lyfta upp pristagaren över sargen. Den damerna åkte den 17-åriga Gundi Busch bäst och blev för första gången tysk mästarinna. Lillulle, han släppte ju aldrig greppet så att säga. Gundi flyttade ju till Sverige och de gifte sig. Och sen började Gundi att träna Djurgårdens konståkare. Jag tyckte det var roligast att börja med småbarnen och hjälpa dem från början och att de fick en personlighet. Då var Djurgården ingen, kom de någon vart på svenska mästerskapet den tiden? Inte med detsamma, nej. Det fanns en flicka som hette Gunnar Frilén, och hon, men hon var inte djurgårdare. Nej. Och hon vann väl SM då och sen så fick jag så småningom ta hand om Britt Elving och hon vann då. Jag tror det var 5 gånger. Här åker Britt Elving en klöverbladsparagraf framåt. Och den åks på en hel fot, båda bågarna, samtidigt. Hej, välkomna till första programmet i konståkningsskolan. Vi kommer sammanlagt att köra 5 program i den här serien. Och vi vill försöka lära lite om de första grunderna i konståkning. Mina föräldrar tyckte man skulle vara utomhus och så var det väl en del vintrar som det var dåligt med snö och då blev det skridskor och sen började man åka här och sen så var det Gun mot Handa då som var här och så tyckte man du ska väl börja i någon klubb och så där och så började man ta lite lektioner och sen så spann det vidare. Ja. På det viset blev det en riktig urdjurgårdare. Du var med i, kom med i föreningen när det var... Ja, jag började ju då i SASK och sen så gick vi över till Djurgården och bildade konståkningssektionen då. Ja. Med Gundi. Ja. Sen så fortsatte jag i Djurgården och tävlade för Djurgården hela tiden och fortsatte sen också som tränare i 10 år till med flickor i Djurgården. Och då var Djurgården i stort sett Sveriges bästa klubb va? Eller konståkning? Ja. Ingen svensk eller svenska har någonsin klarat en trippelhopp. Lotta blev den första i Zagreb för en månad sedan. Här kommer trippel Selkov. Ja, jag har gärna inte liksom slått huvudet i taket. Så jag har mycket att lära. Ja,
Nu är du ju bara 16 år, nyss fyllda. När tror du att du är som bäst om du tränar flitigt nu och är riktigt envis? Ja, omkring 19-20. Där når väl alla konståkare sin... Ja, det är ungefär så mycket som de kan göra, din kapacitet. Kan det betyda att du siktar då på olympiska spel 1980? Ja, det är omöjligt. AIK har börjat bäst. I varje fall har det vita laget haft bollen mest. Men Djurgårdens anfall förefaller vara något vassare. Leif Eriksson är stöten och skickar fram fina stickar i de rätta ögonblicken. AIKs kedja trillar bollen mera i sidled medan Björn Lillgarvis Karlsson förgäves springer i luckor och väntar på bollar. Ibland når en sådan fram och då blir det genast farligt. Men nummer 6, Gösta Knivsta Sandberg, har bland många andra uppgifter att se till att Lillgarvis hålls på mattan med hårda metoder. Metoder på gränsen till det otillåtna. Sådan är nu en gång för alla den moderna fotbollen beskaffad. Det är det uppdrivna tempot och hårdmarkeringen som skapat dagens fräna och oömma fotbollsspelare. Men reglerna är de samma som för decennier sedan. Och grabbar med teknik har fortfarande mycket att hämta. Men de måste ha tempo och snabb uppfattning. Det har nu Lillgarvis. Annars skulle han med sina 60 kilo stå sig slätt mot en tungviktare som Knivsta. Vi hade stora, starka killar. Vi kan väl påstå att det var väl egentligen 54 som man kan påstå att det, vi började bli järnkaminer. Vi fick en ny tränare, en liten Frank Soa varit. Mm. Han satte huvudet lite på sned varje gång och så körde han med oss. Och jag kan lova att jag har aldrig tränat så mycket som vi gjorde då. Vi började på vintern. Det var inte så vanligt att man körde hela vintrarna då. Men vi körde i Karlbergs ridstall och vi körde i deras gymnastiksal. Och löpningarna vi hade innan de där tillställningarna, de gick runt hela Stockholm. Och vi hade en ficklampa, det var Mulle Ottberg som oftast fick springa i kön med den där ficklampan och hålla i oss andra så att vi sprang runt. Och det var mil det rörde sig om. Plus att vi då hela tiden gick in på att det skulle vara hårt. Vi byggde väldeliga och vi hade det materialet, du förstår, Sigge Paling, ja. Jompa, Kacke Andersson, Mysing inte att förglömma. Då. Det, och jag själv också ja. Då. Vi tog alla lag på styrka och 55 det året vi tog vårt första guld, eller det guldet jag var med om det första i alla fall, då var det många matcher vi låg under med 1 och 2-0 i halvlek och vi vände det där. Och det var bara det, vi körde över dem i andra halvlek, de orkade inte varken fysiskt eller psykiskt utan vi trampade ner dem i andra halvlek. Knivsta har sedan flera år en färghandel i Ulvsunda. Och han är en strängt upptagen affärsman. Ändå hinner han med att vara året runt idrottsman. Vi var inte så dåliga bandyspelare egentligen. Men det där med träning och sånt här. Det visste vi ju inte vad det var när det gällde bandy. Utan det var ett gäng fotbollsgrabbar. Vi hade både Arne Arvidsson. Han var väldigt bra. Han var en mycket bra målvakt. Vi hade Lasse Broström som åkte på ovanledret. Vi hade... En implanterad bandyspelare, Walter Klang. Men vi hade ju framförallt otroligt roligt. Och det var ju liksom bara på lek egentligen vi tog det här. Och vi gick från division 3 till division 1 på raken. Och ledde till och med division 1 norra. Ledde till stora braket kom här mot Broberg 10-1 eller 10-2 i baken. Men då hade vi ändå veckan före varit uppe i Edsbyn och klarat 3-3 med mersmak. Och de hade då ett mycket bra lag. Så att de var helt så konfunderade på det sättet vi spelade bandy också. Vi åkte naturligtvis skridskor mycket, mycket mer än vad de gjorde. Men vi kunde ju egentligen inte skjuta och det var ju inte mycket vi kunde. Men som sagt var glädjen att spela bandy var enorm. Vi var svenska mästare på att ha roligt. Det är Tumbakedjan som inåker Rydberg, Tumba och Kuretulin. Och det kom Gävles ledningsmål. Det var Lillstöven Öberg som gjorde 1-0 i andra perioden. Dags för returmålet är 1-1 Lillulle Johansson. Jag tror du spelade samma kedja som Tumba, gjorde du inte det? Jo, det var ju en lämplig kedja eftersom jag var ganska dålig hockeyspelare och Tumba tappade ju en annan puck. Då fick jag vara med där och hjälpa till. Så det var lagom. Den här händelsen som jag minns, förstår du, det var, tror jag, i en...
ja, om det heter slutspel på den tiden eller om det var SM-final. Det var i alla fall mot Gävle och Templare. Och ni hade, jag tror det stod 1-1. Och ni fick två man utvisade. Ja. Och du och Johan, du säger Tumba, kommer in. Och då vet jag, jag stod ganska nära Särgen. Då åker du fram till honom. Och så säger du någonting istället. Då åker du ner och hjälper till, för annars nyper jag i näbben. Kommer du ihåg det där? Och ja. Var du en slags pappa för oss som höll reda på då? Nej, men Tumba hade ju... Det var ju egentligen vansinnigt att ta in Tumba på en utvisning när man spelar 3-5. Ja, till saken var att ni gjorde mål. Ja, jag gjorde dessutom mål i den situationen sedan. Så jag tänkte framåt. Det var väl han, gamla AIK-keepen, vad hette han? Lasse Svensson eller något sånt där, va? Jaha, det är möjligt, ja. Ja. Så att det var ju väldigt skönt och Tumba jobbade väldigt liga där. Och det var en bra rolig grej. Och så öser Djurgården på. Knivsta kommer in till Lilja, så får pucken tillbaka och Knivsta in med returen och det står 2-1 till Djurgården. Och det var under en del av matchen då Lasse Björn och Ove Malmberg var utvisade. Djurgården gjorde mål i alla fall. Ja, det är så, Knivsta, att folk är alltid nyfikna på dig och de respekterar dig som fin, säker spelare och en del tycker att du är en buse på plan och... Men många också är nyfikna på och undrar vad du har för slags matchvikt. Är det hemligt det? Nej, det är inte alls hemligt. Jag håller en hög matchvikt. Jag ligger just för tillfället på cirka 90 kilo. Och det är nästan bara muskler? En hel del muskler är det väl, men det kan väl hända att det är ett annat häkt övervikt också. Nej! Nej, det är ont! Ja. Jävla gjort att jag vill sätta ner skorna! Inte fan kan man göra det! Jag har gjort det här då! Han kallas Jätten och är potatisodlare från Mälaröarna. Med sina 54 år är han den absolut äldsta OS-deltagaren. Även om han inte får medalj i Sarajevo är han ändå en vinnare. Han har världsrekord i antalet OS. Det här är hans sjätte. Bästa resultat, 6:a i Sapporo 72. I Sverige är han inte så känd, men utomlands är han en storstjärna. Vem är viktigast? Ja, föraren ska väl vara viktigast, men manskapet är precis lika viktigt på en frimansbåt i vilket som helst. Vad gör de? De är ett gyro, helt enkelt, en balans. De ska liksom ha i huvudet och känna i huvudet om det ska vara tryck på övermedel eller undermedel. 1, 2, 2. Ja, det händer ju dagar att vi tränar så pass hårt så att efter en 25-30 startet tar vi ut och så att vi nästan kräks. För starten är det absolut viktigaste. Har du inte bra start så kan du inte komma i fatt. Man mäter ju av sin hastighet. Man kan bara förstöra i en bana. Man kan aldrig köra fatt någonting, men man kan alltså förstöra den tid som man gör på start. Ja, då får vi. Det är ganska farligt. Det är ju nej. Många som omkommit. Nej. Det är bara... Den sista som jag verkligen kände, Soravia från Italien, han omkom i en bana som det är nästan omöjligt att köra kull i den. Innsbruck. Men den har en tokig bromssträcka som är lite kort, lite brant. Kort upp för. Och italienarna bromsade inte tillräckligt, utan han gick upp på själva målplattan och åkte igenom där de hade lagt gummidäck, va? Och bara för att gummidäcken skulle ligga kvar så hade de spänt ett ganska hårt rep över. Och repet tar tag och följer huven av potatio där vi är precis här. Ja, hurdant det händer. Det, när man kommer nerrasande i 140 km, då är det bara hundradelar av sekunder man hinner reagera. Och jag körde fel helt enkelt i en kurva. Jag tyckte att man känner i huvudet om man tappar, om G-tryck och så vidare släpper. Jag tyckte det släppte, men det gjorde det inte. Jag skulle ha styrt ner, men det gjorde jag inte. Så jag välte. Och det var inte så roligt. Ja, så gick det till den gången. En av det här programmets många reportrar är radions Lotta Bromé. Hon sitter på krogen just nu och jag undrar egentligen hur hon har det. Jo, det är faktiskt ganska bra, Lars Gunnar, men jag sitter ju här och väntar och är på hockeyrestaurang för första gången i mitt liv.
Och inte har han kommit. Det enda jag vet om honom är att han är lång, 1,89 lång. Och sen är det faktiskt inte så mycket mer jag vet än att det finns en is utanför, här finns det ett bord och han är på gång. Danne, det här var backen med stort B på din tid. Kommer du ihåg när du hoppade här första gången? Ja, det måste ha varit ungefär 37-39 någon gång. Det var härifrån också som du tog hoppet ut i stora världen, kan man påstå. Det kan man påstå, ja. Tillsammans med andra djurgårdare som man faktiskt måste kalla för skidflygningens nordiska pionjärer. Har du någonting emot det? Nej, det är väl riktigt, för vi var ju 4 djurgårdare som åkte ner en gång i tiden till Tyskland då när det vart klart efter kriget. Och då for vi på en inbjudan ner till Garmisch. Mm. Jag vill minnas att hockeylaget var medbjudet också. Och där nere kom vi då i kontakt med arrangörerna utav den blivande skidflygningen. I Oberstdorf? I Oberstdorf. Och vi trodde de ljög när de började berätta om den där backen de hade uppe i Oberstdorf. Men så ordnade de så vi fick åka dit först ett par dagar extra och titta på den där backen. Och sen var vi ju nedbjudna till den. Ja. Och det, vilka som blev nedbjudna, det var du, ja, Wille Hellman, ja. Bengt Jäderholm Sven Pettersson. En helt ny värld, i varje fall för en backhoppare från Sverige som aldrig hade sett en sån mammutbacke förut. Ja, givetvis alltså. Vi fick ju hålla masken där när vi såg backen. Alltså att där ska vi hoppa. Men vi började väl under backen. Det gjorde du? Ja, det gjorde vi. Ja. Men det ville jag inte göra om, för det gick för fort. Ja, det var 75-80 km i timmen. Och vi hade väl aldrig alltså upplevt den fartkänslan, för det var ju så enorma dimensioner på backen. Och sen var den ju brant. Så branta backar hade vi aldrig konfronterats med tidigare. Hur tänkte man då, hur du, ska vi åka hem? Nej, det kunde man ju inte tänka. Hade man sagt ja så fick man ju säga nästa bokstav också. Lite pirrigt var det allt alltså. Ja. Men vi såg sen provhoppades backen och vi såg att de kunde klara sig och vi bedömde dem som sämre backhoppare rent tekniskt sett än vad vi var. Vi hade ju en sån bottenskolning ifrån de här svenska backarna, speciellt inom Djurgården med alla gamla fina instruktörer. Mm. Det fanns ju en skidkultur alltså hos oss. Mm. Du landade på 135 meter, ett nytt världsrekord. Ja. Och Daniel Zells namn kablas ut över hela skidvärlden. Ja, det gjorde en fantastisk dag. Ja, det var det. Hur minns du den? Det är klart, det var en sån här aha-upplevelse som man får en gång i sitt liv. Alltså, mm-hmm. Att man har lyckats att klara upp en sån utmaning. Djurgårdens idrottsförening, 60-årsjubilerande, har med övermått av energiskt arbete byggt ut och om Hammarbybacken. Och den står denna dag färdig att motta eliten av svenska backhoppare och en oherrans massa skådelystna. Cirka 30 000 personer är på väg hit ut i den snåla blåsten och i ett gråväder som bådar snö. Kunglig publik anländer, prinsessan Sibylla med prinsessorna Margareta, Birgitta och Desiree. Spelet kan börja. Olle Gällande, Sundsvall, hoppar och hoppar bra. 55,5 meter med god stilpoäng. Mästerskapet går till Bror Östman, Friska Viljor, Örnsköldsvik. En välförtjänt seger och en välkommen överraskning. Det är alltid roligt med nya pojkar i toppen. Övikaren Östman och stockholmaren Netzell tackar varandra för god kamp. Varför var det självklart att du skulle vara back då, inte målvakt eller där framme? Man blir väl det bara för, som du sa förut, att jag var kanske lite för långsam för att bli forward. Men nu blev det, målvakt vill man inte bli, utan det blev det att jag blev back. Och det var jag även när jag spelade fotboll på somrarna. Så det var, jag tror att det är rätt naturligt, det är sällan man ser stora forwarder. De är i regel lite mindre och kvickare, och sen är backarna större, det kan du ofta se här med. Men när du spelar tennis då? Står du längst bak då? Ja, det gör jag väl i regel. Men det är ju likadant, det är ju favor när man ska serva att man är stor. Jo, jag är nog spelar från baslinjen hela tiden.
Att jag kom till Djurgården berodde på att jag spelade en klubb som heter Atlas Tise. Mm. Nu var Atlas Copco där jag förresten jobbar också. Så låg de ner ishockeyn till 1954. Mm. Och då måste jag ju lämna klubben. Och då var det meningen att jag skulle gå till Hammarby. Mm. Men de ville inte ha mig för de tyckte inte jag var tillräckligt bra. Mm. Och då hamnade jag i Djurgården. Vilket jag inte ångrar för att Djurgården var ju på väg en klubb som var på väg upp med ungdomar då. Hammarby var en klubb som var lite neråt. Så nu när man har facit i hand så tjänade jag på det. Mm. Att inte de ville ha mig. Mm. John Gustav Jansson, jag undrar om de kallar honom Jompa eller Gurra eller Janne. Jag vet inte, men han var ju med och grundade vår förening. Han var kassör, sägs det, på Neptunbolaget. Och när Djurgården grundade så var han faktiskt bara 22 år gammal. Ja, det var han som blev ordförande också för det här gänget grabbar. De var ju bara 18-årsåldern när de startade det hela. Och de bodde här i den här Djurgårdsstaden som faktiskt är lite okänd för folk i allmänhet. Den ligger alldeles bakom Gröna Lund. Mm. Och den här gatan vi åker på nu, det var rena Broadway på den tiden. Den kallades för Långa gatan och det var den centrala gatan i Djurgårdsstaden. Ja, här i tvåan, där bodde ju Carl Blomgren, en av grabbarna som var med och startade det hela. Och sen hade vi då iläggaren Emil Pettersen som bodde i nian. Just det. Och i elvan, då hade vi också en urdjurgårdare. Det var bokhållaren Emil Holmberg. Det här är alltså Djurgårdsstan med anor från 1600-talet. Och för 100 år sedan när Djurgården kom till, då var det en varvstad, en skeppsbyggarstad. Ja, här bodde ju då mycket varvsarbetare och det var roddarmadammer och servitriser, hantverkare och sjöfolk av alla slag. Och sådana myten om att det var överklassen som bildade Djurgården, det är ju helt fel. Det var de här killarna som bildade föreningen, de första Djurgården. Och där fanns det springgossar som det hette på den tiden. Typografer, maskinskötare, eldare, studerande fanns det faktiskt någon. Och en var sjöman. Ett par minuter in på tredje perioden kom första målet. Det var Stig Bovis i Leksand som gjorde det. Fantastisk glädje i laget då på läktarna. Perra Karlström i Leksandsmålet viftar glatt med klubban. Men säg den glädje som varar mer än 53 sekunder. Kalle Lilja drev igenom Leksands försvar, fintade bort Karlström. Knista Sandberg kollade att pucken låg där den skulle. 1-1 och Djurgården mästar igen ett slag. Tumba prövade skott utan framgång. Men ännu fanns det ju hopp för Leksand. Anfall mot stockholmarnas mål. Men så plötsligt, strax efter sidbytet, kom Djurgården fram. Karlström i Leksands mål parerade skott och returen petade Kurtulin i mål. Spelet gick vidare, men nu behövde Leksand göra två mål till för att bli mästare. Och det var nog mycket. Ingen tog till hårda metoder, men ett och annat fall noterades ändå. Ett skott från Lasse Björn hittade rätt och nu var saken klar. 3-1 och Leksand utan chans. Djurgårdens segrande lag före prisutdelningen. Nu börjar handla om väsentligheter. Nu har vi dragit iväg en bit bortåt från Djurgårdsstaden till en av de äldsta kåkarna. Den är över 300 år gammal, fast det kan man inte tro när man ser den, för den är lite restaurerad så. Men adressen är Alberget 4A. Och det var här som en man som hette Högström, som var vagnmakare vid Kungliga Hovstallet, en gång i tiden drev ett fik, en restaurang, ett café. Och det var här den 12 mars 1891 som John Gustav Jansson och hans polare stod i stram givakt och bildade Djurgårdens idrottsförening. Och det var här som de satte sig ner och försökte att hitta på stadgar och regler och tog fram regler för medlemsavgift och i hela fridens namn är det här nu för någonting då. Djurgårdens kapten Lasse Björn hämtar pokaler och mästerskapsplaketter. Och där åker Lasse Björn fram och får motta
pokalen. Djurgårdens lagkapten Lasse Björn tar emot dyrgripen i kretsen av sina trogna. Och Tumba Johansson konstaterar att bucklan är lika snygg som ett 17:e pris i Vasaloppet. Förskräckligt lyftande av pokaler i hela ditt liv, Lasse. Hade du musklerna när du började, eller har du fått musklerna av alla pokaler? Det kan man inte påstå direkt. Det är väl genom jobbet. Man har hållit på i åkarsvängen och lyft den här kartongerna. Gamla och lyft skrot, fick jag lyfta kartonger och lästa bilarna. Mm. Min pappa har ju åkare, min farfar också. Och jag har en grabb som också håller på. Det är väl, om jag är kraftig så kommer väl därifrån, antar jag. Min pappa seglade också. Mm. Jag visste inte vad man gjorde på helgerna om man inte seglade på sommaren. Utan det var alltid så. Klockan ett skulle båten vara stuvad och klar. Då kom farsan från jobbet. Då skulle man ju segla. Alltså. Mm. Så där ett tag kommer det. Kan du bli tävlingsare? Kan du bli olympier i en gren till när man är över 60 bast? Kan man bli det? Varför inte? Ja, jag var lite sugen ett tag när Lasse Törn på sin tid i Stockholms segelsällskap var med och tona guldmedaljer. Jag hade väl chansen att vara med och gasta där, men jag var inte tillräckligt framfusig så jag kom med i båten. Och det tycker jag efteråt så här var lite synd. Svenskarna, 1953 års världsmästare. Men jag kommer ihåg speciellt en gång när jag skulle ha lite mer pengar utav Helge Berglund som var ordförande i ishockeyförbundet på den tiden. Vi samlades på mitt rum, grabbarna, och vi sa att nu ska vi gå upp till Helge och se till att få lite bättre ersättning. Och vi åkte hissen upp och vart efter våningarna gick så försvann grabbarna. Och när jag knackade på oss Helge och sa åt han, hörde Helge, nu är det dags att ta fram lite mer pengar här så vi kan komma och hålla igång med det här. Och så vände jag mig och tittade, fanns inte en kille bakom, det var sol där. Så det var inte så roligt. Och Helge förklarade för oss att, eller för mig att ja, det är ju, du får tänka på att det är en ära att spela i landslaget, sa han. Och det kan man hela ända till vara, men det kan ju inte barnen bli mättat av. Och så är det skattefria pengar, sa Helge. Ja, det är ju tacksamt, tänkte jag, om det är skattefritt. Men så åkte vi dit, i alla fall Djurgården fick en revision och vi åkte dit inför rätten. Och jag sa att Helge, det där var inte skattefritt. Nej, inte när du upptäckte, sa Helge. Världsmästarna. Silverplatsen tog Sovjetlaget. Och tjeckoslovakerna tog bronsen. Ja, det var ju ganska mysigt att stå där högst upp på pallen. Och 55 000 på läktaren. Och tre lag hade tagit fram. Även bronsmedaljörerna stod där, tjeckerna bredvid oss. Jag tittar på grävarna, jag sjunger mitt, sa grävarna, och ska jag sjunga? Sura Pelle, han kunde ju bara en sång, var hela han går, så vi tog den. Och det gick hem faktiskt, ryssarna stod i vakt där och det var ju lite garv där bland oss grävar, men det gick hem. Det var ju på sätt och vis nationalsången. Hur stor betydelse hade Lasse Björn? För mig eller? Ja, för dig. Ja. Vi var ju två, vi var ihop, vi är ihop fortfarande privat och vi spelade ihop i klubblaget då i alla år. Mm. Vi kände varandra utan innan och ja, hade ungefär samma sätt och idéer och allting sådär. Mm. Så att, det är klart, det betyder ju mycket. Hur hade det verkligen sett ut om man aldrig hade funnits? Ja, det är svårt att säga. Mm. Det har kanske funnits någon annan då. Vi var inte så att vi inte kunde göra någonting utan att den andra var med. Vi var inga tvillingar. Mm. Har ni bråkat någon gång? Om vi har bråkat han, ja. Mm. Jo, det kan ta dem för. Jag har slagit ut fyra tänder på honom en gång. Jaså? Ja. Vad hade han gjort då? Han var i vägen. När vi spelade mot Italien. Mm. Italien? Ja, vi spelade mot Italien. Mm. En kvalificeringsmatch till olympiaden. Mm. Och då, det var ganska ful och ruffig match och då och åkte jag en italienare nere i hörnet. Mm. Jag hörde att det kom hem till, då trodde jag var en italienare och jag slängde upp klubban. Då var det Lasse, mm, så fyra tänder åkte ut så här. Mm. Så han fick köra med sugrör i 6 veckor. Mm. Och sen kom han till båset, då fick han skällning av våran tränare som var kanadensare som sa åt honom, det var inte med en rätt att du fick den där smällen. Vi har ju sagt att inte två backar i samma hörn. Har du samlat alla klipp på nivå? Nej. Inget? Jo, jag har massa klipp, men jag har inte ingen ordning på. Det ligger en säck på vind. En säck? Ja. Uh-huh. Jag frågade min mamma om inte hon kunde sätta in album. För Tumba har jag insatt allt det. Men hon var inte intresserad. Uh-huh. Det får bli pension. När man blir pensionär får, uh-huh, man ta det som jobb.
Vad kör vi nu? Hörte bra, kom med mig, varsågod, vi tar titta på hållet. Första dagen blev jag direkt utkastad från fäktsalen när jag var fräck med den gamla läraren. Då var det på den tiden mycket, mycket disciplin i fäktsporten. Men då grät jag mig tillbaka i klubben. Då blev jag två gånger till utkastad. Till sist fastnade jag i klubben. Vad var det som gjorde att du ville tillbaka? Vad var det i fäktningen som gjorde att du ville gråta dig tillbaka? Jag har bestämt mig att jag blir fäktare och jag blir en bra fäktare. Men i fäktning var ungen på den tiden bäst i världen. Och det var en, som i skidåkning i Sverige, en stolthetsfråga, eller hur, att jag ska visa det, bevisa det att jag är en av de bästa fäktare i landet. Det ungerska laget blev naturligtvis mycket väl mottaget, men den stora publiken sparade inte på bifallet till de andra heller. Våra australiska kamerakollegor tyckte aldrig det lilla landet Sweden var värt att filma. Det är något som tyvärr också blir uppenbart under tävlingarna. Vi kan bara beklaga. Det har varit en olympiatrupp och striderna mot Ryssland, den ungerska nationen, stred mot Ryssland. Alla ungrar, 8 miljoner människor, revolterade mot Ungern. Och hela ungerska laget var också i revolt. Vi åkte ner 126 stycken atleter, utav det gick 115 inte tillbaka till Ungern. Detta förlust har Ungern fortfarande inte repat. Från det förlusten har Ungern inte repat sig, men tränarna hoppat också av. Jag hade tur, jag hamnade på rätt ställe. Jag hamnade i Sverige, jag trivdes här och jag hamnade i en mycket, mycket bra klubb. Djurgården. Ni får inte glömma en grej, att i 32 långa år jag har inte haft en upphöjd röst med styrelsen eller med överstyrelsen eller med någon medlem i klubben. De vågar väl inte? Nej, det tror jag inte. Men vi har inte skrivit någon gång en kontrakt. Jag har ju samma taktik kvar. Det gäller alltså att i det här läget så har ju tysken avslöjat att jag vill kontra högt, va, som ni ser där. Han parerar högre och högre. Därför så fintar han upp mig i min parad och träffar mig i en lång attack. Men jag har ju upptäckt att han lyfter spetsen väldigt högt för att ta den här höga paraden. Nu är min avsikt att försöka träffa honom under handen. Här drar jag ut på tiden. Och han kommer alltså att filta högt och sen försöka träffa mig på handen. Och min avsikt är att träffa honom under handen när han precis kommer fram. Det är alltså väldigt knappa marginaler i det här läget. Där får jag honom under handen trots att det ser ut som han träffar mig. Ja, det var en mycket, mycket stark lag. Jag börjar med det. Vi vann olympiaden 1976. Ser vi så här, vi har försvarat våra guldmedaljer även i olympisk sammanhang. Men då var vi, när vi vann olympiaden, egentligen inte starka. Nu skryter jag. Men då, året därpå i Skytisjö, när alla var livsrädda för oss, då fanns det ingen motstånd i Buenos Aires. Det vann vi i Buenos Aires. Där det var det sämsta lagmöte, 9-3 för Sverige. Ryssland slog vi 8-2 på 22 minuter. Västtyskland, som var silvermedaljör året innan, fick 9-0 stryk. Med samma lag. Så då var vi starka. Det fanns en man, Roffe Edling, han var inte djurgårdare, men vår vän, hjärtats vän. Det fanns 4 stycken mycket goda fäktare. En geni, Hasse Jakobsson. Nacka Skoglund i fäktningen. Slutade också tyvärr så som Nacka Skoglund. Carl von Essen, trefaldig guldmedaljör. Nu är han jägmästare och chef för jägmästareskolan i Björnlunda. 50 år, nu ses ut som en 25-åring. Därefteråt Flodström, som hade stålnerver, bra teknik, och Leffe Högström. 20 år gammal, men 20 år gammal blir han olympiamästare. En tränare kan inte uppfostra genier. En tränare kan producera en mycket bra standard. Men en geni
Det får sin talang från naturen, sig från pappan och mamman. Eftersom du ser isen här och man spelar bara hockey, så trodde man kanske att det bara går att spela hockey och band och så. Mm. Men även då när jag växte upp på 40-50-talet hade man inga pengar, utan då ordnade vi så det gäng jag var med. Att vi hade sån här gammal grammofon, du vet. Mm. Här, är det 78 var det, de heter de stora. Mm. Eller, sån hade man nog stenkaka la på. Så gick man ner på isen och så hade man en sån här skovel med sig. Mm. Så ställde man den på land och så gick man ut några meter och sen hade man bort snön då, så att det blev glatt och halt. Och sen satt man igång, spelade och sen dansade vi då 10-15 par. Mm. Framförallt då när det var månsken, då var det ju mysigt. Då var det precis som nästan var på dagen. Ja, med snödriven då? Ja, sen då skottade man upp höra snödriv och sen när man kom närmare då var man då sådär så att man tyckte att den där tjejen, det var något extra. Och plötsligt så ramlar man ju just när snödraven var. Ja. Det gick ju inte alltid hem. Ibland fick man ju en örfil, men ibland så fick man en kyss också. Vad skulle det blivit om du inte blivit hockeyspelare? Ja. Kanske att de kunde ha blivit en bra fotbollsspelare med. Mm. Det var Hugge som stöckade vilken jag var bäst egentligen. Fotboll eller ishockey. Men om du tänkte utom idrotten, tror jag inte jag kan ha blivit, för jag hade inte direkt något musikaliskt och kunna spela något instrument. Och det. Mm. Alltså, sen kan jag ju bli en charmör. Ja. Det har jag kunnat bli, klart. Kunde du strö upp som playboy? Jag menar det. Eller så? Då har jag haft tid med det, så det har inte varit så dumt kanske. Nej. Kraftsport av lite annat slag har vi i brottningssektionen, som också verkligen bidragit till skörden av SM-plaketter i klubblokalen. En av dem som verkligen hjälpt till med det är Edvin Westerby, en av Sveriges bästa brottare och här tränare för ett gäng där de flesta har en bit kvar till den klassen. Hur hamnar du i Djurgården? Ja, det var en ren slump bara. Jag tror jag tittade i telefonkatalogen på brottningsklubbar och då råkade jag se Djurgården. Jag åkte ner till Döbelnsgatan och det var 1946 och där blev jag djurgårdare. En gång djurgårdare, alltid djurgårdare. 10 år senare blev du olympisk silvermedaljör och det är väl då statistiskt sett toppen på din karriär. Det var i Melbourne? Men det var i Melbourne, ja. 1956. Lite egendomliga irrgångar runt om. Ja, det var lite konstigt med reglerna där just det. För att få silver var jag ju tvungen att lägga mig på rygg. Men det är klart, vinner jag matchen, då är jag ju guldmedaljör. Men jag låg under med en poäng. När det var en minut kvar ungefär, eller jag kommer inte ihåg exakt. Och Preben han skrek, du är inte klok din jäkel, ska du inte lägga det? Om du beskriver dig själv som brottare, vad skulle du då säga då? Var du en offensiv brottare? Ja, jag var väl mer taktiker. För att jag var ju ingen direkt teknisk brottare inte, men jag var envis och neutraliserade mina motståndare tack för att jag gick mycket på armarna. Det såg ut som jag var offensiv, men det gick ju att lura domarna, vet, även på den tiden. Jag vet när jag gängade mig sen så sa jag till hösten där, börjar du på att fladdra något om fotbollen, då får du välja, så jag, för jag väljer fotbollen. Det var mitt liv, fotbollen alltså. Tre timmar före avspark öppnades grindarna och redan då hade väldiga skaror bildat långa och breda köer utanför fotbollsstadion i Solna. Det var djurgårdsanhängare från Stockholm, det var uppresta supporters från Götet och många, många som utan att så där djupt engagera sig i striden hoppades få se en god och spännande match. Det gick förvånansvärt smidigt att få in de 50 000 på stadion. Den kungliga djurgårdsanhängerskan prinsessan Birgitta var inte med, men däremot syster Desiree. Bland statsråden märktes Torsten Nilsson, Gunnar Lange får vi se på lite närmare om en stund. Djurgården hade det inför finalen något bättre förspänt än motståndarna. 31 seriepoäng mot 30,
och de kunde sålunda nöja sig med oavgjort mot de blåvita änglarna. Slantsinglingen bevittnades av lagkaptenerna Föret Berntsson från Göteborg och Sigge Paling, Djurgården. Kamraterna gjorde avspark och efter en kort stund spel kring mittlinjen drog göteborgarna upp ett anfall. Det anfallet bröts snart av Djurgårdens stabila försvar, men göteborgarna tog tillbaka bollen som gick till snabbe lagkaptenen Fölet, som vilade fram på högerkanten för att försöka gå förbi Sigge Paling och Hasse Mild. Det dröjde inte länge förrän Djurgården tog hand om initiativet. Birre Eklund, högerinnen, kom farligt igenom men fälldes oschysst inom straffområdet. Den förfördelade la själv straffen. Lars Andersson i Göteborgsmålet hade ingen chans. Detta hände redan efter 4 minuter och kom naturligtvis som ett hårt slag för kamraterna. Se upp nu, Göteborg har fått en hörna. Bollen går till Bebben Johansson som slår den till Fölet som möter med huvudet. 1-1 och Göteborgs jubel på läktarna. Man fick ett nytt hopp förstås, ett mål till och seriesegern skulle gå till kamraterna. Spelet blev genast lite livligare ett slag som det brukar bli efter ett mål. Knivsta rusar, men hinner inte. Fint långskott mot Anna Arvidsson som räddar lika fint. Nu är Djurgården pressad. Sigge Paling bryter ett farligt anfall. Någon ensidig Göteborgspress blev det nu inte. Ett Djurgårdsskott avlossas i riktning mot Lars Andersson som undrar vart bollen tog vägen. Jompa Eriksson har en viss förmåga att göra både motståndarna och motståndarnas supporters ilskna. Här har han kommit ihop sig med Nisse Ekeroth, Göteborgs vänsterback. Hela matchen hade kunnat sluta annorlunda om inte Arne Arvidsson räddat det här skottet. Men det gjorde han. Matchen var slut och resultatet blev 1-1, vilket räckte för att Djurgården för andra gången i sin historia skulle vinna allsvenskan. Lagkaptenen Sigge Paling fick motta mästerskapstecknet på lagets vägnar. Nu var det Djurgården för hela slanten. När jag kom till Bromma och skulle åka till Japan, jag måste få nos på någon lirare som ska ha samma rutt som mig, va? Och kunna då hålla flukten på honom. Så jag inte kom till jag kunde ha kommit till Island, var som helst, va? Med den skallen jag hade, när det gällde engelska. Då fick jag syn på en lirare, han satt framför mig, en affärsman eller så. Lite sådär röd nos och så. Och han skulle till tåg, han satt och snackade med lirare. Och du vet, det är ju massor med mellanland. Och det var de jag var rädd för, vet du. För det språkar i högtalaren så säger de någonting, va. Och han gick och satt sig i baren på varje ställe. Och jag satt liksom lite bredvid och tittade på den här kisan. För det var ju honom jag hade följa om på, va. Och han blev kantigare. Han drog ner en hel del. Alltså jag tänkte, blir han kvar på någon flyt? Då sitter jag ju snällt där också. För jag visste ju inte var jag skulle komma. Sen kom jag fram till Tokyo. Och då kom överraskningen. Annonspelare, som du vet, sådana där runda grejer. Finns ju i Tokyo också, fanns. Och där stod det på varenda annonspelare, landskamp. Jag kan ju inte japanska, men de sa det till mig att det stod. Landskamp, Japan, Sverige, ishockey, stod det. Och det hade gått ut i radio, det hade gått ut i tv, hela det här köret. Va? Och det var ett otroligt intresse. Och vi höll på att få spader, alltså, för att det här skulle det läggas lågt. Men Svenska ishockeyförbundet hade sagt, grabbar, kom ihåg att det är Djurgårdens fotbollslag som lirar. Så det är inte Djurgårdens ishockey eller landslag eller någonting. Men det stod ju det.
Och så skulle vi då få träna på is en gång för inomhushall. Det fanns ju ingen inomhushallare i Sverige. Och innan den här träningen så var vi på hos svenska ambassaden och bekantade oss med lite svenskar. Och det var lite mackor och pilsner kanske, någon sherry. Och sen direkt att träna. Kommer dit, japanerna tränar för oss. Snabba så inåt, helsike på grillen. Små satta lirar. Och vi stod där och tittade och tänkte, hur ska det här gå alltså? Hur ska det här gå? Tumba sa, vi tar dem. Japanerna satt på läktaren och såg på oss när vi tränade. De höll på att garva ihjäl sig. Vi hade inte stått på skridskor på ett halvår. Men vi hade rätt bra gäng. Fotbollsskjortor och skridskor. Och tumvantar, eller vad hade ni? Ja, Tumba han satt igång och sydde upp brallor. Han fick tag i någon skräddare där som japsen skulle pröjsa. Så vi fick hockeybrallor, va? Det hade vi inga. Sen skulle det gå bra med djurgårdströja, lite armskydd och lite av varje. Va? Så att benskydd var det? Det var de här sporttidningarna de har i Japan. Japans nyheter? Ja, just det. Det satt vi innanför här. Va? Och målvakten Rune Ottberg. Vi hade ju ingen målvakt. Hur ska vi greja en målvakt? Rune Ottberg då, han hade varit distriktsmästare på Gotland. Det var visst bara ett lag som ställde upp, va? Jag vet inte målkvoten, men han hade varit det. Och första mål gjorde vi. Sigge Parling sparkade in pucken i deras mål. Och domarna dömde först bort det, men då åkte Tumba fram det. Han var ju en auktoritet, va? Han var ju känd i Japan också, så det är grönt gubbar alltså. Att, missar ni det här målet så blir ni rapporterade och sånt. Så de godkände målet. 1-0. Sen fortsatte matchen och japanerna, som jag sa till, de var små. Va? Så tog man en lira utav den där kedjan så gick rubbet. Va? Det blev liksom en strejk utav det hela. Minnen ifrån den här matchen. Ett av de roligaste minnen var Rune Ottberg. Han stod alltid still. Stod med klubba och så stirrade han rakt fram så här. Va? Stirrade rakt fram. Och de sköt, va? Och det slöt så här överallt. Ja, han stod bara still och tittade. Men så plötsligt, vet du, så tyckte han att pucken gick in i mål, va? Och den gick i stolpen där. Och han vände sig om så här, vill du hålla bollen? Han vände sig om så här, vet du, och började på att slå i nätet och leta efter pucken. Alltså. Men pucken hade ju gått i stolpen, så det var full kalabalik med Sigge Parling och mig och japaner. Och försökte få in pucken och vi skrek till Otto, vänd på det. Och han hann på det. Ja, vi redde ut det där. Vi vann med 9-5. Det här filmades i TV. Den använde de sen som instruktionsfilm. Kan ni tro att den här skidåkaren är 75 år gammal? Ja, här kommer en av Djurgårdens förnämsta idrottsmän alla kategorier, Lill Einar Olsson. Hej Einar. Hej. Hur är din dagliga motion du håller på med här på Djurgården, förstår jag? Ja, jag åker runt här varje dag. Har du gjort det i alla tider? Ja, hela mitt, så gott som mitt liv har jag varit på Djurgården. Jag är nämligen född vid Lagerslönstorg, så jag har haft Gärdet och Djurgården för min idrott. Ja, när vi står i närheten här nu av Hundspår så skulle jag vilja tala om att där tränade Djurgårdens alla backlöpare. Och på söndagarna så kom de kungliga i slede och schabrak över hästarna och tittade på våra tränare, Oscar II och drottning Sofia. Jag vet att du har under din aktiva bana vunnit 12 SM på skidor och 3 fotboll. Är det någonting speciellt minne du har förknippat med det? Ja, det var i Oslo 1913, Stensnorsk-finska pokalen. Då var vi var 4 djurgårdare som representerade Sverige då. Och det var ju en lagtävling om den där pokalen och vi lyckades vinna. Ja. Vilket väckte en stor uppmärksamhet i Norge och var kanske en väldigt stor besvikenhet för norrmännen. I lagtävling. Och vem man individuellt har? Ja, det hade jag alltså turen att vinna den gången. Margareta, Bonny, kan du stoppa? Här, förstår du, här. Här är de. Backarna, eller backen snarare, Sirishovsbacken. Det var här som Lill Einar Olsson, klassiken, tränade backhoppning, utförsåkning och hans kompisar dessutom. Och de var naturligtvis inspirerade av det där första Djurgårdsgänget med Jansson och kompani i täten. Och de i sin tur var inspirerade av de käcka gutterna i det norska gardet
som låg i Stockholm som en slags prydnad för att hålla samman unionen mellan Sverige och Norge, mellan Stockholm och Kristiania på den tiden. Och de kunde åka skidor, det lärde sig våra gubbar och tog över hela branschen sen. Just här, Sirishovsbacken. Stopp, stopp och belägg. Med elegant cykel kommande Mats Eriksson från cykelsektionen. Snyggt klädd du är. Tack. Fin mössa. Skåning är du, men ändå invuxen djurgårdare så småningom. Men du fick aldrig uppleva storhetstiden då? Nej, tyvärr. Jag kom bara till Djurgården när jag var som ledare de sista på 80-talet. Mm. Ska vi nu kunna påstå att Djurgårdens storhetstid daterar sig till två olika tillfällen? Att det var, varken du eller jag var födda 1909 till 1912 eller någonting. Så vi hade en kille som hette Tage Karlsson som vann ett antal SM. Och jag tror vi var med och hackade också i den velodrom som fanns då där Stockholms idrottspark låg som sedermera blev stadion. Jag tror vi var med där. Men sen känner du till omkring 1960, för då är det några namn som är välbekanta också för den yngre generationen. Ja, precis. Det är Dahlbom som har gjort en hel del för Djurgården. Men sen tycker jag vi kan hoppa fram till 80-talet. Där vi har svenska juniormästare, ungdomsmästare. Och jag tycker nog att Djurgården har varit väldigt långt framme på under 90- eller 80-talet. Kommer nu till fortsätta på början på 90-talet. Mm. Då är det våra egna personer som växer fram, ja, det... pojkar och juniorer. Det är inte som 1960 när vi köpte in Osvald Johansson från Stefaniterna. Vi köpte in Dahlbom från Skåne och vi köpte in Antilopens Gunnar Göransson för att bygga en stark sektion omkring dem. Nu är det egna produkter på gång. Ja, nu har vi själv odlat upp dem och fått dem dit vi vill ha dem. Och jag tror nog att kan man bara komma ut och träna. Sen Djurgården är fantastiskt att träna på. Inga bilar, lite folk. Och du kan köra på sådana här vägar. Allra helst på vintern och välja en sån här cykel. Så har du möjlighet att träna mitt inne i stan. Och så kan man välja en specialgrej som den här. Men då får man lätt juridiska problem med domarna. Fotbollsserv. Inga fotfel i den inte. Och så en nackserv som är gjord för smokinglir och svår att klara av i frack som ni ser. Men ihärdigt så går det. Så har Bengt Grive lovat att göra Sveriges längsta serv. Men som han knallar iväg nu så tror jag att det blir världens längsta rent av. På bordet och 90 graders böj ska den bli. Ett kantslag, det räknas inte. Närmare bordet och i kort kjol spelade 50-talets stora pingishjältinna. Och i Djurgårdens topplista över flesta svenska mästerskap så ligger Elisabeth på en säker delad andra plats. Djurgårdsandan. Det är svårt att beskriva för mig, men jag säger att vi är en stor familj, va? Det finns ingen avundsjuka, inga dåliga tankar om någon. Man hjälper varandra, klappar sig. Och minst det var så när jag spelade och jag tror att den sitter i och den kommer nog alltid sitta i. Åren innan då var man ju springgrabb och så här. Man springgrabb i ett slakteri. Och jag hade ju velat boxas igen. Så att vi var ju fem springgrabbar, det var ett stort slakteri och himmel och pannkaka vi var. Och då alltid så var det vi knuffade till varandra och sen var det lite fight och så där i alls. På skoj bara så gick vi in i kylrummen och där bultade vi på varandra. Och alla djur som hängde uppe där, och kalvar och grisar och lamm och vi slog på dem där. Du var tävlingsboxare under 30-talets andra hälft då? Ja, det kan man säga. Hej, det var länge sedan. Hej, ja. 1959 och midsommartiden. Åh, herregud. Ja, det var det. Du var ju med i 17 landskamper och vann samtliga. Ja. Det är nog ganska enastående att slå alla Europas tungviktare från olika länder. Ja. Det gick bra. Hon gav sig 17 på varje match. Det gjorde du, va? Ja. Alla slagen kom på armarna på dig, Olle. Du tog inte emot i nian så mycket. Nej, jag hade bra reflexer sådär. Man skyddade mig som tur var. Han var ej rädd, men i byxis en kväll, då han i Dublin var nära en skräll. Byxan för stor, han med högern höll upp. Vänstern för motståndaren lätt satte stopp. Europamästerskapet, det var i Dublin
39 fick jag ett sånt här, också ett sånt här bälte. Sen när du blev proffs, då blev det inte så mycket pokaler och bucklor. Nej, jag hade pengar istället. Och blåmärken, blå ögon. Det här är en för oss vanliga människor högst egendomlig promenad. De tre herrarna här har mycket bråttom. De är ute på vad engelsmannen kallar roadwork. Och herrarna heter Tandberg, Bergman och Tiller. En förnämlig boxartrio således. Och så här bär sig boxar åt. Ja, vad skulle ni säga om ni mötte det här sällskapet en fridfull vinterdag ute på Djurgården? Man kunde ju bli konstig för mycket mindre. Men skämt åsido så är det här allvarliga saker. Det gäller träning och träningen gäller vår Europamästare. Olle Tandberg, populär amatörboxare utan konkurrens. Tandberg får här på sig sina stöddiga boxarvantar för att träna mot Heimann som särskilt har rest hit från Tyskland för att sparra mot den väldige svensken. Olle Tandberg går nu över till proffslägret och det sker i och med matchen mot tysken Schönraff. Och det är till den matchen Tandberg tränar här. Olle fick en lyckostart. Här i Göteborg slog han knockout på Jakob Schönraff i sjätte ronden. Sen vann han returen i Berlin. Där besegrade han sen även en annan tysk på teknisk knockout. Och innan det första proffsåret 1941 var slut hade han knockat Kurt Jost i sjätte ronden, också i Berlin. I början av din proffskarriär fick du ofta åka till Tyskland och Italien under brinnande världskrig. Ja, stämmer det. Det var ju bara det landet som ville ha boxning. Här gick det inte heller. Det var inte tillåtet här då. Ibland på nätterna fick vi springa ner i skyddsrummet. Förstås, och det var ju fullsatt där nere med och ingen sa ett ljud, utan vi satt där och hoppade utav krevaderna. Förstås, men vi klarade oss bra. Man såg den äldre befolkningen och de var så nedtryckta och dystra och fattiga och dåligt med kläder och mat och allt. Och alla, på alla galor så var det alltid lite sådana här förspel utan när de vandrade in och intog sina platser och så. De högre nazisterna. Fanns det några här hemma i Sverige som var sura på dig för att du... Jo, det fanns väl några. Det fanns väl några, men... Vad sa de? I regel så var det... Ja, de sa ju det att... Vi måste ju i alla fall... det är roligt att det finner då. Och spöar dem, men det var ju... Tyska jag gick med mest då. Men de som kände dig, de visste ju att du var en... konsekvent antinazist. Ja, det måste ju alla människor vara, så att det var väl inget konstigt i det. Olle Tandberg väger 93 kilo, vilket är 8 mer än Porter. Tandberg vet att om han inte slår engelsmannen ikväll så har han sen inte mycket att hämta i proffsringen. Matchen går i Kungliga Tennishallen. Det är en plats som förpliktar. Här börjar drabbningen, precis som tungviktsmatcher brukar börja, försiktigt och trevande. Både Tandberg och Porter känner sig för innan någon bröstar av det tunga artilleriet. Den spinkige Porter beslutar visa vem Olles stungit haver och rätt vad det är sitter en praktfull dubbelträff på svenskens haka. Tandberg känner sig märkbart träffad men klarar upp situationen och går till motattack. Olle går på och Porter ser ut att vilja lämna hela tillställningen. Han ångrar sig emellertid efter en stunds betänkande och ger sig in i holmgången igen. Tandberg tar mer och mer hand om det hela och leder överlägset matchen. Ju längre tiden lider, desto mer lider också Porter. Han tar tacksamt varje chans att vila sig på golvet och Tandberg är inte snål på chanserna. Men det luktar onekligen lite tjuvräkning av Porters golvsyningar. Så hårt har Olle ännu inte slagit. Max Hansen och vi andra väntar att avgörandet ska komma i tredje ronden. Engelsmannen bör vara tillräckligt uppmjukad nu. Hasse Ekman har satt sig till rätta för att få god utsikt över nästa nedslagning och han behöver inte vänta så värst länge. Det sörjer Olle Tandberg för.
Vi skriver rang nummer 7 och den förlöper efter det vanliga receptet. Det är 16:e gången Porter går till vila. Max applåderar. Har han gjort det varje gång Porter gått i däck så torde hans handflator vara halvt uppslitna. Nummer 17. Ja, säga vad man vill om Porter och hans boxningskunnande, men tapper är han, det kan ingen förneka. För 18:e gången slås tålige Porter ner och nu har man på känn att slutet inte är långt borta. Där kom äntligen nådastöten i 7:e rondens sista sekunder. Och här är nu Sveriges hopp, Olle Tandberg, vägledd av sin manager, mitt inne i en hederspatrull av 8 blåjackor från Skeppsholmen. Ska han idag lyckas erövra sitt första professionella Europamästerskap? Olle verkar lugn och obesvärad och han vet vad han vill. Båda kämparna skakar hand, du eller jag. Var lugn du farsan, jag klarar nog biffen. När matchen på Råsunda gick alla 15 ronderna ut. Olle Tandbergs klara poängseger och nya Europamästerskap gav upphov till en nationell yra som väl kunde mäta sig med den samtidigt grasserande Gunder Häggfebern. 1949 kunde Edvin Ahlqvist ordna en kvalificering för en match om världsmästartiteln i Stockholm. Det blev Olles sista och 30:e match. Av de 29 första hade han bara förlorat 5, men aldrig blivit knockad. Då sa jag i hörnan till tränaren att jag sätter fart lite, nu får vi se vad som händer. Jag gör det, sa han. Och det var det Jo hade gått och väntat på hela tiden, att jag började anfalla, och då fick han med en pang där så att jag rasade ihop. Och sen hann jag inte upp, så på en, jag stod upp. När de sa 10, då stod jag upp och vinglade, så jag var inte alls fit för fight då inte. Och sen lade du av? Ja, sen slutade jag. Ja, och vilka är nu dina favoriter i det här sista strålande Djurgårdsåret i fotboll och hockey? Ja, jag nämner nog Hasse Jeppsson i främsta rummet, så var det en fantastisk center. Och just matchen där de svenska Italienproffsen var här, så gjorde han en strålande insats. Ja, han gjorde tre månader och så är det förstås Knivsta och så Tumba, som han står ju i en speciell klass med hans orörda förmåga. Han var en fasa för AIK, men dessutom var han ett glädjeämne, för det är ju sådant att se en sån fighting spirit och en sån skicklighet. Så han fantastiskt. Var, men, även för men, oss så var han ju en stor tillgång, som låter som en paradox. Ja, men så han vet ju, han kan inte själv veta allt man gör, och därför blir det så svårt för motståndare också att veta. Ja, jag höll ju på och sprang på stadion, vet du, och tränade bland i allmänhetens åkning, och där får man ju runt med, jag träffade sen med Kalle Lilja och alla andra grabbarna, och jag tror att det var Göta först jag var med, Stockholms Göta där. Och sen var jag i Nikolaj och höll på. Och då vet jag min gamla kompis då, Filip Karlsson.
som nu tyvärr inte är med längre. Men han hade näsa för bra lirare. Så han kollade in mig och då gick den där talangjakten lite fint. Slut hamnade i Djurgården. Jag kunde inte köra de där åttorna och snurra runt och grejer. Utan det här gäller alltså att vara snabb på korta skär. Och för att bli snabb så måste man liksom springa, nästan trampa luft. Va? Och det kör de ju nu hela varenda. Man ser hur de accelererar och åker skridskor på ett helt annat sätt. Och det lyckades jag komma in i just i den skarven. Så därför kunde jag snabbt komma igenom. Därför jag kanske var den första som här. Sen kom ju alla de andra, Nisse Nilsson. Och alla trampade ur. Alla började gå fort på fötterna. Jag kommer ihåg, det var utomhus. 50 000 ryssar kom ner och så fick man då snora pussar av ryssarna. Det var lätt. Vi hade kul. Vi körde med varandra och spexa, tråka och peppa upp varandra. Jag menar, ha killar som Rolle och Lasse och Kalle Lilla. Man kan inte annat än garva från början till slut. Tre kronor till Hanna Pucken. Gunda Johansson, nummer 7. Sågar sig igenom och vispar in pucken. Det, när jag spelade fotboll och då kom jag med Djurgården i fotboll. Och då, så kommer jag ihåg så väl att Gunnar Nordahl sa till mig att ja, den där Johansson. Men han har sådana stora älgkliv och han måste korta av stegen och lära sig bli lite mer explosiv. Och det där uppfattade jag ganska bra. Så jag började träna springa upp för backen, ner för backen upp, så benen fick gå så här. Så jag blev mycket snabb alltså. Berätta, det är den slutgiltiga sanningen. Det har gått 21 år sedan du dröt ner genom pappbiten. Kvällen innan när jag låg och sov, då låg jag och tänkte, hur ska det här gå nu alltså? Hoppa genom papper, ingen match, va? Så ska jag toppa en av de där unga tjejerna på axlarna och köra. Då tänkte jag hela natten, tänk om jag tappar henne. Hon ramlar ner och slår huvudet i isen och ambulansen kom. Det låg jag och tänkte på hela tiden. Att skulle ramla med henne då hade jag tappat henne, va? Men papper sa ingen aning om. Så när jag kom in och fastnade, då stöp jag direkt. Och jag tänkte bara, upp så fort som möjligt. Men då var skallen redan förstörd. Då var man alltså lite halv, så här, inte hjärndöd, men man var näst åt det hållet. Va? Man visste inte om man höll på med på isen. Vad gör jag här? Och så upp på isen och gjort bort mig redan i början. I minnet så saknar jag allt det här. Jag tycker, jag går tillbaka ibland, jag brukar titta. Min mamma, hon har samlat ihop alla mina utklipp i flera så här stora pärmar. Och är man lite hängig sådär, då klipper jag tillbaka och kollar på 1957. Så läser man om Sven Tumberg Johansson var det tiden. Då går man upp, ja, så där bra var jag, bang. Så går man tillbaka och tittar på den bilden. Det kan vara kul att göra, gå tillbaka och se vad man höll på med. Men något mer är det inte. Det är inte märkvärd än någonting annat. Men det är kul att ha gjort det. Men däremot att fortsätta efter den här karriären när man slutar då. Och hänga med hockeyn. Det pallar inte med sig, för det är slut. Antingen spela själv, men någon läktargubbe, det kan aldrig bli så. Jag ställde ju till ett alltid när vi skulle spela Djurgården och landslag. Då skulle man ha 2-3 timmars sån här meditation och sitta stilla då i 2 timmar före en match. Alltså, och ladda upp som det heter. Och jag höll ju med tokig och det. Jag försökte undvika det sista. Jag kom ju ungefär 20 minuter före, tog mig grillen och åkte ut och spela. Det är klart att kanske många tyckte det var lite felaktigt om man gjorde det. Nu är det dags för mål. Nu. Stolpen sköt att solen. Nej, det blir mål. Kolla. Tumba, skulle du ta med en sån där långhårig kille i din kedja? Nej, det ska jag inte göra. Tänk på om man skulle spela med honom och sen så säger man så här. Hörru, kicka, nu har du pucken. Ta stick iväg bara. Och så ger man en kalaspassning. Och stickar han kommer ensam med målvakten. Och så trasslar han in de här ögonen i håret. Det skulle inte gå. Först han ska få klippa håret först och sedan, ja, gör inte det skulle vi klippa håret på. Om man frågar min mamma och säger så här, säg en svensk ishockeyspelare, vad tror hon säger för namn då? Tumba. Om man frågar... Du måste snyta mig. Ja, bara lite. Du har varit ett utomordentligt gott stöd för svensk idrott. Och inte minst nu senast för svensk golf. Du gör en jätteinsats. Kör du parabo med det? Trots att man har varit en stor stjärna i, och får säga det, tack så mycket.
om jag var en stor stjärna, så bekommer det inte med någonting psykiskt. Jag är lika mycket med på jorden bland de vanliga dödliga. För de är de riktiga människor, de här som fladdrar här upp. Det är inte samma öppna, fina människor. Ser jag det som, alltså. Och då är det så kul att känna, jag är kompis med alla, alltså, på det sättet. Arthur Hazelius skapade Skansen, världens kanske mest kända friluftsmuseum. Skansen öppnade sina portar 1891, det är alltså årsbarn med Djurgårdens idrottsförening, Sveriges kanske mest kända förening. Den här stenen, Djurgårdsstenen, den står på den plats där John Jansson och hans polare från Djurgårdsstan en gång i tiden kastade sig ut för backarna här i avsikt att komma högt och komma långt. Efter 100 år vet vi att grabbarnas skapelse, Djurgårdens idrottsförening, också har kommit högt och långt. Det var i början på 50-talet som den här stenen kom på plats här på Skansen. Då, för 40 år sedan, blev jag själv på allvar en av alla tusentals djurgårdar i den här stan. Jag var en handbollsspelare från Vasastan. Nu sänker sig skymningen över Stockholm och över Djurgårdens idrottsförenings första 100 år. Imorgon går solen upp och måtte den ge mer värme åt oss då än idag. Men en sak vet vi med säkerhet. Solen, den kommer att lysa över kommande 100 Djurgårdsår. Thank you.
Ska vi ta mer? Ta en till va? Ta in en spagetti. Jag tror måste nu. Det måste vara omtagning.